Hannes säger 1-0 mot Östersund här på hemmaplan. Hur känns det? Jätteskönt. Kul att få vinna och hålla nollan. Och jättekul att med så mycket publik på studan. Och de hjälpte oss hela vägen fram i innemål. Så det var jätteskönt. Mm. Du stod för en väldigt fin friläggesräddning där i andra halvlek. Beskriv situationen. Nej, men han kommer fri från, det känns som det är halva plan. Man ser ganska tidigt att han ska få bollen och komma fri. Liksom. Så då är det bara försöka göra sig stor och försöka läsa skytten. Och så nu lyckas jag ta den. Så det var jävligt skönt att kunna bidra på det sättet. Mm. Du har varit framröstad till matchens lirare av supportrarna. Hur känns det? Jättekul såklart. Som jag sa innan, man kände stödet hela matchen igenom. Så det var jättekul och ett kvitto på att gjorde det helt okej då, i alla fall. Mm. Fler matcher väntar. Mitov är skadad här i september månad. Mm. Vad tänker du kring fortsättningen? Det ska bli kul att få ett par till matcher. Få lite kontinuitet och se fram emot verkligen alla matcher jag får. Och utvecklas och hjälpa laget att vinna fler matcher. Härligt. Tack så mycket. Tack.